Varmt välkomna ska du vara till en ny video där jag och min kära, fina, vackra flickvän ska testa Dollar Stores grej. Inte Dollar Stores grej, men vi har köpt lite grejer på Dollar Stores som vi tänkte att fan, det här är inte populära grejer. Förutom en sak, och det är en Red Bull som inte vi har testat någon av oss. Men... ja, nog snackat om det. Om ni inte prenumererar så gör gärna det och tumma gärna upp videon, för då blir vi glada. Det här är grejerna vi ska testa och vi börjar med Baja Breezy Blueberry Lemonade. Och jag blev jätteröd när man fick den här blåa. Den har ju automatiskt vitstyrka typ, eller vad man säger. Varsågod. Du smakar först. Lukta. Luktar giftig! Ja, den luktar giftig! Nej, man kommer bli blå av den här. Men det luktar typ som sura remmar, sura blåbärremmar typ. Det är fan. Alltså det är någon konstigt med den här, man kan ha vaknat blå i magen liksom. Gammelsmurf. Ja. Nej, jag vågar inte, Du spyr inte på mig, för fan, upp med dig. Jag vill inte smaka den här nu. Så farligt kan det inte vara. Det luktar jättegott, men sen var det liksom... Men så illa kan det inte vara. Testa. Test. Om du säger så, lugnt. Då måste du testa. Du måste gå lite rappare. Ta det lugnt. Men så illa var det inte. Den var helt okej. Den var helt... Den var helt okej. Den var helt okej. Luktar i eftersmaken. Nej, det smakar helt okej. Ja, den... Ett... Nej, men, minus av ett 10. Av 10. Ja, vi ska rate ja, allt från minus 10. Ett. 4. Nej! Ja, över till nästa grej. Nästa grej är en sån här dra upp och dra ner strawberry grej. Sån här, man ska dra så här och så kommer det massvis av grejer. Vad heter den? En Dr. Sour Sludge Strawberry. Okej. Då ska vi testa. Jag testar först. Smaken är liksom som en sån här spraygrej. Fast i liksom tjockare variant. Testa du. Det är ju Dr. Sour, så det är ju surt liksom. Mm. Sur jordgubb. Sur jordgubb, det smakar sura kemikalier. Ja, den var fan asgod. Men ät inte upp den, den ska jag ha. Den var jättegod. Men vi kan 7 inte... av 10. Men jag ska ha 5. Den. Jag ska ha den om någonting annat smakar jättegott. Då kan jag hålla och ha den och äta den. 5 av 10. 10 av 10. Jag skulle inte köpt den, kan jag säga. Inte köpt den. Det här är en ganska känd dricka. Vimto Fizzy. Jag har sett att folk har smakat den här ganska ofta. Kolla! Men jag har inte smakat den här. Jag tror inte Emmy heller gjort det. Det är din specialare. Ja. Den här gången får jag smaka först. Den här kommer smaka gott, den här kommer smaka gott. Vad luktar den? Det smakar tuggummi. Nej, det luktar. Det luktar tuggummi. Ja. Men. Jag hatar tuggummi. Testa nu. Va? Jag hatar smaken av tuggummi.
Den här smakar gott. Den är jätteäcklig. Den här skulle jag kunna köpa och dricka. Den smakar tuggummi. Gillar man inte tuggummi? Nej, okej. Okay. Gillar man inte tuggummi så kommer man inte gilla den. Det är smaken av det. Jag ger den här i alla fall en 9 av 10. För att den var faktiskt ganska god tycker jag. Minus 2. Den var på en minusskala för att den var så äcklig. Det här är samma liksom fizzy-aktiga liksom wild berries liksom som förra. Fritt chewy candy. Jag tar bort ditt face så att den fokuserar på den här istället. Det är massa grejer i grejen. 6 stycken stripes tror jag det stod. Du tar varsin. Här ser de ut. Det är typ som... Åh, det är såna här. Mm. Ja. Tre. Vänta, jag är inte redo. Ska du? Jag vill också göra så. Okej. Okay. 3, 2, 1. Smakar barndom. Mm. Jag kommer ihåg i skolan så länge man inte ut såna här, typ såna här godisar. Mm. Jag vet hur de smakar. Jag glömde bort vad de hette, men det heter Mamba som ni ser på skärmen. Det smakar typ som Mamba jordgubbe eller något sånt. Ja, jag ger den en 8 av 10. 7,2.2.4. Nessa är en dricka. Gå bort varje gång. Nej du. Nu har vi en sån här pandy dricka. Pandy strawberry. 100% vegansk dricka. Åh nej. Nej men nu blir det. Vad gör man alltid? Åh, vad gott det luktar. Helt okej, men det finns godare. Smakar som en vanlig energidricka med smak av strawberry. Alltså som strawberry energidricka. Som vilken dricka helst annars. Ja. Det här var Emmy som valde. Hon ville ha candy spray. Jag ska öppna det här. Den här kommer jag tycka är så jävla goda, jag vet det. De här sa jag ikväll. Det finns i blue raspberry, i orange och strawberry. Jag ska ha strawberry. Du måste visa den. Nej. Från företaget Candy Spray. Mitt öga klär. Nej, från företaget Fun Lab. Ah, från ditt laboratorium. Mm. Nej, inte i luften. Men jag var tvungen att det testa. Det blir kladd. Jag smakar vågar som... inte. Jag missar munnen. Okej, den här tar jag ikväll. Den var asgod. Va? Den där var godare. Nej. Mm. Nej. Nej. Då tar jag ju. De här tar jag ikväll. Du får den. Ja. Så blir det. Nej men jag tycker att det här är lite de är lite onödiga. Kan jag tycka. Nej men det är min. Det är min. Nej. Nej. Min spray. Jag menar små. Jag kanske jag säger nog typ 6 av 10. 10 av 10. Mm,
Nu har vi bara två. Vänta. Du ska lägga in gråt grejer på mig nu. Lägg in gråt grejer på mig. Mm. Vi har två saker kvar nu. Vi har Red Bull aprikos yoghurtsmak och vi har Fire eller Dr. Fireball Blast Balls. Vi börjar med Blast Balls. Ja, det här ska bli roligt att se när du äter. Nej, de här är ju starka. Han ser jätteläskig ut. Man vill inte mucka med den grabben. Jag provar exakt den här fast sour på 24 timmar på 24 timmar streamen. Hur fan fick du upp den? Okej. Tre. Det luktar ingenting. Tre. Gapa. Men nej, jag vill inte. Du får inte spotta ut den här. Jo, det kommer jag göra. Nej. Jag kommer göra det. Nej. Jag kommer göra det. Nej, där har du din. Där är min. Tre. Men vi ska stoppa in den med varandra. Men... Okej, tre, två, ett. Nej, vänta. Jag är livet. Tre, två, ett. Jag bara, jag har nej! I mean. Vart spottade du ut den? Jag länge. Nej, men kunga gör ont. Det var så jävla starkt. Eller jävla starkt och jävla starkt. Det var liksom... Den gjorde asont på tungan. Det var liksom... Man känner liksom att det sticker och att det är starkt. Men det smakar liksom godis. Nu tar vi... Sista drickan, snälla. Mm. Jag säger, det här är ingenting jag skulle köpa, men... Minus 39 miljoner 3,42 upp. Det är mitt poäng. Minus 3. Om det 3. Var surt, då skulle jag köpa det, men... nej, 0 av 10. Min kind är klibbig. Jag kommer ju lägga en sån i din mun när du sover ikväll. Oj, när jag svalde den. Vad händer? Vad händer? Alltså, ja. Nej, fy fan. Ja, sista. Red Bull. Aprikos juice snart. Lalalala. Kom upp. Nej. Helt okej. Ja. Den luktar inte heller gott. Den luktar gott. Nej. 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 Den var inte god. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Det var nog det värsta jag har gjort i mitt liv, alltså. Det här sista var inte nice. Usch, ja. Man känner hur tungan bränner. Oh. Jag kommer lägga in en sån här i hans mun när han sover ikväll. Om den här videon får 25 likes så kommer jag att äta upp hela den här förpackningen. Alla på en gång. Nästan så mycket jag klarar av i min mun. På en lördagstream. Så tumma upp för fan. Om ni vill se mig äta upp hela den här. Så får ni gilla den här videon till 25 likes. Så tack så mycket för att ni har kollat på den här videon.
Nu kommer bloopers. Jag orkar med en kunga. Bli snälla någon. Det måste vara i kameran. Då blir vi glada. Nej, ge hit! Den ska jag göra! Men... Nästa grej är en... Nästa grej är en... Vad heter de här godisarna som man också hade papper om? How do you love someone when they never know it's forever? No, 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 no. Ja, jag... Jag försöker pricka dig med röd varje gång istället för det. Eller Dr. Fireball, Blast Balls. That was she said. Vi börjar med Blast Balls. Snälla, hur fuck kan det vara så roligt? Jag har ett huvud av en 7-årig liten pojke. Pojke? Vänd dig om. Får jag stoppa in den i bunden? Om jag får stoppa in den i bunden. Nej, det får du inte.